göra av med dem. Vi... Jo, kul. Hallå gubbar. Hur känns det? Nu börjar det. Hallå. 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 Vad säger du, Roberto? Jag säger Remo. Det säger du. Remo folket. Endorsement. Ja. Det använder vi. San Remo, eh? Nej, vi måste ha något att göra hål med. Här då. Ja, det är ett färdigt hål. Åh, vad sexigt. Det då? Åh, jävlar. Ja, och säger de det då? Uttänd och klar. Fisringen hade det. Första dagen nu då. Hur känns det då? Precis lagt upp... lagt in all skit i studion. Så här, jag provar lite trosa. Du har ingen kniv eller någonting, va? Nej. Det är skitbra. De mäktiga skinnen fick inte vara med, det tycker jag är jättigt. Man får man se knappt. Det är som ett, det är som ett hav av guld. Vi har börjat så smått spana in baskaggar. Det kommer att bli så en av varje nu, eller? Eller det vet ni inte? Vi vet inte ännu, faktiskt. En bit. Det kan bli vad som helst. Ja. Mm. Tänk, ja. Nej. Jo. Det blir bra i alla fall. Det kommer bli jävla bra. Ja, hur känns det nu? 6 år ungefär. 5 år. 5 år kanske. 5,5. Från att du var med och gjorde Old School Metal. Mm. Och nu står det här, spelar står här. Ska vi bränna in debutplattan? Det känns jag grymt. Jag är lika biffig fortfarande som ni ser. En, bra, en riktig rocker. Se om vi hittar den någonstans. Hallå? Hallå, ja. Hur är det? Ja, men vad skönt. Kan du ordna en skruvmässigt med bara? Ja, visst. Vad, är du peppad eller? Ja, det ska bli grymt som fan. Ja. Jävligt bra. Nu börjar det likna då. Glad lilla. Ja, jag var jävligt glad. Han är glad. Jag har fått fram det perfekta påskagudet. 3 dagar har det tagit. Ja. Precis. Ja, men då då syns ju på måndag då. Ja. Ja. Det gick bra där. Japp, och då var jag helt själv. Men det gör ju inget. Det ska bli väldigt roligt här. Eller det är väldigt roligt till och med. Men ja, det kommer att bli fantastiskt. Speciellt när jag börjar lägga mina grejer. Så det blir lite ordning och reda på grejerna. Men då syns vi sen. Så att jag vill gärna att stänga av den. Det kan du glömma. Jag kan glömma det. Trummor.